Och välkommen till en helt ny video. I dagens video kommer jag visa er hur man kan få bättre aim på Fortnite. Spelar man på dator så är det här en jättebra video som ni kan borde checka in. Det här är då en map där man kan träna på aim. Nu ska jag köra mot min kompis. Vi kan köra med, vi kör attacken, ta bara attack, okej? Så kommer du upp hit. Så man kommer, man droppar ner, sen kommer bara skjuta. Och då får man träna liksom movements, alltså både movements när man ska skjuta och liksom tracka motståndaren när man hoppar ner, okej? Okay? Så att det här är en jättebra map och ni borde testa den själv. Den hjälper otroligt mycket. Så jag tänker, vi kan bara köra. Let's go. Oh my god. Jag missar så mycket, jag får inga headshot typ. Är du inte död? Ja, 520 för mer än dig. Okej, okay, vi kan köra med pumpen en gång, okej? Okay? Mm. Det kommer vara lite mer så delay-tid då, om vi ska se. Okay, vi måste landa innan vi får börja skjuta, okej? Okay? Ja. Precis när man landar får man börja skjuta. Nej. Oh my god. Nej. Har du fått någon headshot än? Ja. Nej, jag missar så mycket. Yes. Nej. Jag fick 200 sista. Okej, du hade okej, 245. Och sen det finns massa olika vapen. Den här kan vara bra att köra. Vi kan köra med den här en gång. Den här finns inte i spelet, men den har mindre sikte, så när du kör med tacken så får du bättre så här, liksom, vad heter det? Bättre kontroll med aimet, för det är liksom mindre siktet. Oh my god, jag kommer losa den här. Känner att jag kommer dö. Jag känner att jag kommer dö. Nej! Oh, jag hade 160 HP, oh my god. Oh my. Som sagt, ni ser koden längst upp på skärmen. Där uppe ni ser den, 8082, ni ser hela. Det finns massa olika vapen, vi kan köra med Scar en gång. Kör Scar. Mm. Och det finns två olika, den här, det är min kona i, så den är lite svårare. Då liksom gå upp och ner, shit. Ja, okej, okay, redo. Oh my god, alltså. Jag har inte hittat en headshot. Nej, inte jag heller, det är... Alltså, jag vet inte vad som är lättast, som scope eller inte. Jag är så död. Oh my god, jag är så död. Nej, jag är så död. Jag är 200 HP. Ja, jag tror inte du vet hur mycket jag missade alltså. Men som sagt, vill ni bli bättre, det är bara att köra det här mer och mer. Om ni kör liksom ofta, då kommer ni märka att ert aim blir bättre. Jag kan visa en till sak man kan träna på. Ta scoren. Mm-hmm. Då hugger man ut här. Du kommer stå på den här plattan, okej? Okay? Stå på den där plattan hela tiden. Man kan bara gå fram en bit. Det här blir bra. Och så bygger man bara lite så här, kolla. Jag ska visa. Och så kan man bara edita, göra lite hur man vill. Ska öppna dörren åt andra hållet. Kona. Så här. Och då ska motståndaren tracka. Så du ska försöka tracka mig, basically. Mm-hmm. Du får skjuta mig mycket du vill. Och när jag har ungefär 200 HP, då kommer jag säga till att då byter vi bara plats. Du ska liksom... Jag bara hoppa runt här. Ska du försöka pricka så många skott du kan? Hur går det? Okej, nu är jag lag. Nu byter vi. Nu ska du bara springa runt, ska jag skjuta. Mm. Ni kommer märka att det här är svårare än vad man tror. Man behöver inte alltid spamklicka, man kan bara dutta också om man vill. Alltså det här är svårt. Hur mycket hoppar du? 740.
408. Okej. Nu spelar dock ingen roll. När båda liksom har kört en gång, då kommer bara döda varandra bara för att respawna och liksom kunna köra igen. Mm. Ой, жигово. Найс. Vi kan väl testa typ SMG? Ja, det kan vi. Men kanske vi kör SMG. Då. Men då kör vi på den här med konan, tror jag. Mm. Okej, okay, är du redo? Mhm. Oj, jag missar. Jag flyger ändå ganska... Nej, okej, jag missar också inte. Men ni, alltså, vill ni bli bättre på aim, bara sitt och träna den här mappen typ hela tiden, så ni kommer bli bättre efter ett tag. Nej! Det här är också en mapp. Det är inte mycket, jag kan säga, det är inte mycket du kan träna här med aimet. Men det finns vissa speciella. Jag kommer visa er det ni kan träna på. Koden står längst upp på skärmen. Och jag tror inte, finns det... Ja, det finns vanlig pumpar, okej. Så man kan ta en vanlig pump här. Och så kan man bara träna på edita, skjuta, liksom. Då är det lite edit också, om ni fattar. Och det finns flera stycken olika här. Jag kommer visa en till mapp efter den här. Där det är mycket mer sådana här olika, liksom. Där man kan edita och skjuta på motståndare. Men här framme ska jag visa en där man måste liksom springa, eller turtla om man ska säga. Kolla här. Så man ska turtla. Oj. Edita, skjuta, fortsätta turtla, edita nästa, fortsätta turtla, edita upp, boom, sen turtla igen. Bara fortsätta såhär. Ja, nu måste jag reloada pumpen, nice. Okej, okay, reloada pumpen lite grann. Så, så går man till nästa här, kan man köra bara lite, boom. Sen här uppe kan man bara dra så här, boom. Så där kan man också se. Jag kommer till den här. Alltså bara boom. Fortsätter man turtla. Man lägger kona bara för att träna på sånt. Alltså det var grejen. När man editar så här, då får man får bättre aim också. För liksom jag ser inte igenom. Jag ser inte vars motstånd är den här. Och då måste jag edita. Och så sen bara boom. Och sen. Man får liksom snabbare. Jag vet inte. Reaktionsförmåga tror jag heter. Jag måste reloada igen, nice. Oh, liten lill flick, hallå. Det är typ den där från den här mappen med aimet. Så jag tänker vi hoppar över till nästa mapp. Ska jag visa er hur man kan få lite bättre aim. Så där, nu är vi inne på den andra mappen. Ni ser koden längst upp på skärmen ifall ni skulle vilja köra den. Koden står även i beskrivningen, så in och checka den. Vi kan ta en guldig tack, det blir jättebra, en AR. Det kan vi också ta. Jag tror inte man behöver AR-en, men vi kan ändå köra den. Till exempel här, den här är bra. Du klickar på den där, så kommer du spana en zombie. Boom. Och så kan du skjuta. Eller inte zombie, jag menar robot. Du kan träna på en massa olika, typ så här, pre-fire. Så att du liksom editar, låter dem skjuta och så sen. Jag tror den kanske skjuter igenom direkt, kolla. Ja. Och så är du bara redo, exakt. Det där är jättebra för motståndare, om vi säger motståndare hugger din vägg. Då vill du kunna tajma, exakt skjuta när den går sönder och liksom replacea. Ni ser, kolla här. Kan ni följa? Jag kan inte heller, jättebra. Boom, kolla. Okej, vänta. Ja, det finns massa olika, jag tror alla de här är samma dock. Nej, det här är sköld, okej. Okay. Och här finns det så här target som rör sig. Den här kan också vara bra att träna på. Och den här är jätterolig, eller jag tycker den här är rolig att köra, men den är också bra prack. Kolla här. Du ska hoppa upp här och sen vara redo och bara boom. Liksom, boom. Det här är lite mer, det är lite edits och aim. Jag ska visa er. Vi kan börja med den här. Då är det bara två edits här och så dödar man den som står där. Boom. Du kan även träna på triple edit och placer bara en vägg. Och så
Boom. Kan du liksom, när du känner att du kan du träna och göra 360 bara för att liksom bli snabbare att få siktet på din motståndare. Yes, och så får man gå in där, kommer man ner. Det finns jättemånga olika, här en triple edit jag kan köra den. Den är lite svårare. Oj. Men den går fint också. Så ni borde träna på sånt här. Det är också jättebra. Okej, där kan jag inte skjuta. Hade inte reloadat. Oh, lillflick hörni, såg ni? Ja, där gick det inte heller skjuta. Ibland shotgunen reloadas automatiskt, men ibland hinner inte reloada. Så att alltså på den här mappen då, det är en creative. Vi kan gå till de här är också bra. Vi kan börja med de här. Då kan du träna på liksom allt möjligt. Jag tror de här är ett HP. Ja, exakt. Du kan träna på att hugga och sen bara replacea så här. Okay. Och en till sak, det här är lite svårt. Men det här är riktigt OP om du kan det. Istället för att bara, när motståndaren är här inne ser vi. Istället för att bara hugga och liksom placea en vägg och sen edita. Då kan du göra så här. Om du pre-editar en vägg så här. Och så hugger du den och placear. Då kommer det vara helt öppet direkt och han kommer inte vara redo på det. Om du har scroll wheel reset på dator. Då kan du bara scrolla ner så det kommer gå jättesnabbt att liksom få tillbaka den så här. Så att den där är riktigt OP. Så du kan bara liksom gör sådär. Boom. Jag har gjort det några gånger, men jag tänker jag ska försöka bli bättre på det så att jag kan göra det liksom fler gånger in game. Om man bara gör så här, boom. Ja, det är fel, tror jag. Om man bara boom, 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 place kona, boom. Ja, ni ser, det finns fler här, det är likadana allihopa. Sen de här då. Du kan replacea så bara boom. Ja, ni ser, det finns massa olika här. Det är bara att träna, så man kan alltid bli bättre. Så att det är bara att fortsätta liksom träna. Jag har även en egen mapp. Jag ska visa er. Jag gjorde en egen mapp för Aimprack. Men jag gjorde aldrig klart mappen. Så om ni vill att jag ska göra klart den här mappen, kanske en serie, då får ni tumma upp. Kan vi nå 550 likes. 550 likes. Då gör jag en, en video där jag bygger på mappen. Och så kan jag göra klart Aimprack-mappen till er. Okej, vi har den här. Jag måste dricka mitt vatten. Så där, nu går vi in i den. Jag har kommit en bit på den faktiskt. Vi kan starta mappen så ska ni få se hur långt jag har kommit. Då startar man här på de här två plattorna, flygande plattorna. Sen kan man ta vapen, vad man nu vill ha. Det finns attack. Sen vi kör bara blåa, det blir jättebra. Okay. Jag har inte gjort, den där ska inte vara pre-editad. Jag är inte klar med mappen som sagt. Nu kommer man editar, skjuta. Boom, träna. Okej, den där var inte ens klar. Ja, ni ser, den är inte helt klar mappen, men jag ska visa er lite grann. Så att ifall ni vill att jag ska göra klart den här i serie, får ni gärna kommentera det och likea. Där är inte heller klart. Och här är Sam, den flyttar sig. Okej, jag fick den. I can really dance. Jag vet inte, jag sjunger någon sång. Okej, nu måste jag reloada den. Jag ska fixa man. Jag vet inte, behöver reloada heller sen. Jag vet inte hur gör det. Den blir bara svårare och svårare längre bort man springer. Så längre in liksom på mappen. Vad det blir det. Kan ni se, nu är det två stycken småa. Okej, jag måste reloada. Ja, ni ser, det är lite dykt om man inte behöver reloada. Eller när man behöver reloada, rättare sagt. Jag ska fixa allt sånt här ifall ni vill att jag ska göra en serie kanske där jag bygger på den här mappen. Ja, ni ser, det finns massa olika sån här för att cracka aim. Oh my god, ah. Och det här är aim-rummet som sagt. Då ska man först, vänta, what? Går inte de, jo, kolla.
Okej, jag ska göra som de där one click sen. Jag har inte kommit så långt på mappen. Eller det kanske är nice att ha så här, att man måste klicka två gånger. Jag kanske vill ha kvar det. Sen är det bara de här. Ja, det finns alltså... De här åker bara upp och upp igen. Då kan man bara... Ja, det är nice prank, hörni. Sen kan vi gå in här, boom. Oj. Och här, ja just det, den här. Då ska man hoppa upp och bara skjuta. Sen har jag inte kommit något längre. Det är bara hit jag kommit. Så ifall ni vill se en, kanske... Jag vet inte, serie, kommentera, likea, ni får kommentera allt sånt där. Jag kommer att sluta videon här då. Det där var allt för mig. Hur jag brukar träna mitt aim och hur du kan också träna ditt aim ifall du vill ha bättre aim. Så ni får jättegärna prenumerera också om ni inte redan gjort det. För det supportar mig otroligt mycket och mitt mål är 20 000 på YouTube. Så att, jag vill gärna försöka nå det. Och vi är typ 4 000 ifrån, eller 3 000, jag vet inte. Det är ganska nära nu snart. Så att vi hörs i nästa video ni. Ha det bäst, hej då.